Nästa så har vi 4x upphöjt till 2. Så drar jag med. Stor parentes här måste vi ha. Så. Vi kan börja med den. Så har vi x upphöjt till 2. Och sen vi har negativ x från den här. Och sen har vi positiv 2x. Och sen negativ 2 för den här. Är lika med. Så den. 3x upphöjt till 2. Och sen vi har negativ 6x. Okej. Då har vi 4x upphöjt till 2. Så det här med x upphöjt till 2. Och då har vi. Den här blir. Bara x då. Sen vi har negativ före. Så negativ x. Så det här med 2. Är lika med 3x upphöjt till 2. Så det här med 6x. Så vi subtraherar båda led med 3x upphöjt till 2. 3x upphöjt till 2. Den här blir 3x. Så allihopa den här blir 0. Så vi har negativ x subtraherar med 2. Är lika med negativ 6x. Och då om vi flyttar x då. Egentligen det är 6x som vi skulle flytta. Men den här gången det funkar. Därför vi har två negativa i. Båda led i alla fall. Negativ 5x. Så om vi dividerar båda led med 5. Så har vi 2 femtedelar. Är lika med x. Jag ser att jag har gjort problem här. Fel. Här ska vara negativ, negativ. Ska vara positiv där, positiv där, positiv där. Så dividerar med negativ 5. Så det ska vara negativ 2 femtedelar.